Mitt mål är väl att bli en bättre bilförare. Sveriges värsta bilförare är tillbaka. Ta handbromsen och sen går vi runt. Hon har just nu mer panik än vad jag hade när biljetterna till Ladies Night tog slut. Var det någon som hade sagt att det var en tävling? Sveriges värsta bilförare. Perfekt. Bra. Bra. Premiär 14 april på TV4 Play och TV4.